Yeah, my name is Bob Lewis, and this guy hung on Richard Raggle Oats for real. Yeah. Nuskaya beretta vade är jag tycker om. Det finns många raggare och jag är en av dem. För jag tycker raggare de har en egen stil. Därför har jag köpt en riktig gammal raggarbil. Skorna ska vara spetsiga och håret fullt med fett. Gällivare häng i brallan, då blir stycket rätt. Truten den ska vara full med flera hektar snus. Sen behöver man en 75a och en mus. Sen så är det dags att börja ragga runt. Bara köra kring på stan och ragga runt. Spela bästa raggarlåten, dunka takten ut i plåten. Visa röven här och där och ragga runt. Ja, jag är en riktig raggare, det kan förstås. Jag har till och med försatt en raggat i Borås. Jag har visat räven på varenda jävla torg. Därför satt jag inne fyra dagar i Göteborg.